hennes hud var lika vit som snö. Jag ska gå och hämta en pizzabulle. Alfred, du spelar... Jag måste tvätta öronen. Ja, men du har skit i öronen och du får inte gå och spela fotboll eller gå och skulle med skit i öronen.
Alfred, nu tar du på dig. Kan jag stänga? Du har sparat och så. Nej, jag till pappa med vitlöksbacken. Ja, då tar du på dig nu så länge. Benskyddet. Lite skärpning var andra benskyddet. Thank you.
Där är det upp. Va? Jag får vi bara få med oss. Varför skulle jag ha de låtena? Det är egentligen de bästa skorna nu. De passar dig helt perfekt om lås. De skorna? Mm. Är det de? Eller de? Jag tror att det är klart med det. Det är mest. Det är mest. Det är mest. Det är mest. Det är mest.